God morgon, god morgon. Alltså jag är död, är en dödast. I lördags jobbade jag 10-19 efter att ha varit på puls dagen innan. Så jag sov typ 3 timmar. Och igår, vilket var söndag, så skulle jag jobbat 9-16-15. Men råkade bli 9-19-30. Så jag var på jobbet 10,5 timme. Och det känns, alltså jag tror inte jag varit så här död och borta på länge. Alltså jag har jobbat så här långa timmar pass innan, men inte varit så här död och borta. Jag vet inte riktigt hur det ser ut. Men jag känner att jag orkar inte bry mig. Vi ska ha en rolig och fin vlogg ändå. Även fast jag dör inombords. Hej och välkomna till en ny vlogg. Så när jag är på väg så alla kan ju se hur död och jag är, för liksom, jag är död i själen. Jag är död utanför, jag är död överallt, jag är död runt omkring och mitt i och för och nedanför. Alltså jag är död i en cirkel. Nej, men det blev inte mycket igår, men nu tar vi nya tag. Hoppas för det bästa. Det är faktiskt ut idag, torsdag, fredag. Jag ska jobba torsdag, fredag. Men vad gör det med under? Det blir i alla fall lite mer nice. Det blir i alla fall lite mer nice. Och gud, han bara skrek. Vloggar du? Jag bara. Nej, men. Jag är så jävla trött att det här går inte. Det är typ när folk kommer fram på krogen och bara. Oh my god, jag följer på YouTube. Och man bara. Nej. Hörrni. Hände till exempel i fredags, det var jättegulligt. De kom fram och bara, hör inte du Fredrik Sten, vi följer på YouTube. Du kommer bli nästa Thomas Ekelius. Och man bara, ja, nu tar vi lite chillpill här va. Så, nu har jag ätit och det var ganska nice. Det var pastasås och pasta. Och så sa jag bara, pappa, du med huvudet. Man bara, you're supposed to be my friend, you little bitch. Nej, men. Kramis. Ja. Men jag äter knäckemacka för ingen jävel vill ta mer mat med mig. Jag bara, jag är mer hungrig, ta mat med mig. De bara, nej. Så jag knäcker mackan i alla fall, vilket är nice. Och nu ska vi till stadsbiblioteket och plugga. Vilket vi alla vet inte kommer riktigt bli av. För att, fan, det hamnade ett löv i min macka. Nej, jag gjorde det. Ja. Jag knäcker bra faktiskt. Shame, same kid. Jävla pessimist. Ja, men nu ska vi falla till stadsbiblioteket och plugga, förhoppningsvis. Ska vi till stadsbiblioteket? Ska alla till stadsbiblioteket? Vi sitter ju kvar i skolan och pluggar. Finns en anledning till att jag inte pluggar med er, för då får jag ingenting gjort. I know you love me. Yep. I know you care. But we never. We more than friends. Så, ja, men nu sitter vi här i biblioteket. Adrian Disse, som har varit där om 100 år. Ja, ja, ja. Jag filmar mig. Nej, men jag ska köra lite kortfattat och kolla vad vacker jag är. Så är det gullig. Men man var ju... Då kommer lite Brolin här och bara, jävla narcissist typ, men... Nej, men jag ska köra lite kortfattat. Vi ska inte störa dem som pluggar. Så att vi ska själv plugga lite. Ja, bra. Men jag ska visa mig datorn. Vi ska själv plugga nu. Men, ja. Säg att jag... Här har vi Saras dator. Hon bara tappade ner för trappan. Och bara... Så nu är man bara kul, kul. Så men ska... den funkar. Så jag det är för att först jag försöker komma sig stå på det trappet. Först när det regnar och det är inte nice. Så nu är det som det regnar. Och inte det bästa vädret. Tina släppte oss lite tidigare, vilket var nice. Men... jag glömde kolla väderingsrapporten, så jag bara, oj, Fredrik märkte inte så att det skulle regna idag. Så man bara, Fredrik, du måste vara bättre att kolla det som många fel. Nej, men... Så bussen var så jävla knackfull för att det, alla människor ville ta bussen för att ingen ville gå hem. Men det kan jag förstå för att det regnar som ni kan se. Så, då är jag hemma. Som ni kan se så har det regnat lite. För att, ja, inte för att jag var så snygg innan, men håret bara ligger så här. För att jag brukar vara ganska bra på att kolla ifall det regnar så, men ibland är man inte där. Och då blir det så här bara, ja, det regnar. Och det var så kul, det var så mycket människor på bussen. Och det var så här, vi fick inte trängas ihop oss för att
Oftast brukar det vara okej, ibland kan det vara väldigt mycket. Men nu var det verkligen så här, täng ihop er! Så att alla skulle få plats, så att... Ja, mitt hår är som det är, och det får ni ta. Nej, men... ser verkligen så här röd ut? Ja, jag vet inte. Nej, men nu sitter jag här och... Mitt första paket från almanackan har kommit. Jag har ju beställt en almanacka från personlig almanacka för att jag är inte sponsrad, men jag verkligen älskar deras almanackor. Typ de bästa almanackor man kan ha. Men sen så kom jag på att jag älskar ju deras klistermärken och så att jag brukar hålla på med dem. Så jag beställde några extra klistermärken i samma tema som min kalender är, för min kalender är lite rosaaktig. Och så fick jag det i rosa. Så man kan typ ha happy birthday eller cashflow under lön och... Inte så här kul, men... Eller, jag tycker det är kul, men ni kanske inte tycker det är så kul. För att som sagt, min kalender kommer senast på onsdag. Eller förhoppningsvis senast på onsdag, i värsta fall torsdag. Om inte Postnord uppspår, som de alltid gör, men... jag har varit om och jag har varit och ätit och... Jag tror jag börjar se lite piggare ut, alltså jag har ingen aning hur jag ser ut. Mitt hår... Mitt hår ser ganska okej ut. Alltså jag hatar mina lampor. Alltså jag har precis satt igång lampan där uppe. Och det är så gult ljus. Vilket man ser lite orange ut som ni märker. Men jag sitter här med lite mys. Jag sitter här med min dator. Just nu ser jag ut på lite vlogger. Så bland annat Amir och så. Men... jag har lite plugg jag måste göra också. Så där ska jag också göra. Samt redigera klart det sista. Alltså jag vet inte hur länge jag ska redigera klart det sista, men... Med video som jag skulle börja på 17 och nu är det 9 på 9 minuter så det börjar komma till en ganska bra nivå. Vilket är nice för att som sagt jag gillar, alltså jag har typ spår på mina videos. Man bara Fredrik, du måste hålla det kortare, folk kommer inte orka hinna kolla på det. Vad gör jag? Jag bara lagar videos! Så att vi hörs så att inte jag hamnar efter med allting. Fast jag dör. Nej, men jag dör inte. Jag ligger i bra fas med det mesta. Men jag kan inte vlogga hela tiden. För då kan ju inte jag göra något skolarbete. Plus att jag inte orkar hålla. Jag har ju ett stativ. Jag tror jag har 3 stycken stativ. Men... Nej! Jag behöver närma mig klart. Så att... Så det ska bli nice och kul för att jag tyckte det var så jobbigt för att jag kort provraderade allting och då menar jag allt så liksom det var lite tråkigt, men jag har sagt att jag säkert bygga upp allting igen och jag gör inte så mycket mer. Jag ska skriva religion snart för att känna att den är mest akut så att... Jag ska bara duscha lite grann så att jag blir ren och fräsch. Så det var allting för idag. Jag ska ha duschat och klockan är 20:48 så jag ska nog gå och lägga mig alldeles strax. Eller alldeles strax, jag ska bara gå ner och typ förbereda mig. Så jag kommer inte göra så mycket mer. Glöm inte, jag har släppt upp en ny video. Timmy, tack, too much information. Men jag lovar er, ni kommer inte bli rädda att kolla på om det är så mycket läskigt. Men. Jag ska nog avsluta här, så tack för att ni har kollat. Glöm inte bort att gilla och kommentera här nere. Tryck här för att föregående video. Så hörs vi en annan gång. Puss och kram på rumpan, så hörs vi eventuellt en annan gång. Men det vet jag att vi kommer göra såklart.